Här förhoppningsvis ett litet förtydligande till hur vi menar med argumenterande texten och vad vi tänker kring det och vad ni ska göra liksom. Ni har ju haft en liten workshop med visionsarbete och ni har också förhoppningsvis någon form av pedagogisk grund eller er favorit, behaviorism, socialkonstruktivism och så vidare och så vidare. Och då blir det ju att sammankoppla den bitarna med din vision helt enkelt. Vad vill du med din undervisning? Och då koppla det till vetenskapliga grunden och hur gör du i klassrummet i slutändan? Ni har pedagogiska storheter, ni har didaktiken, alltså vanliga problem som ni har eller som alltid dyker upp. Hur tänker ni kring de svårigheterna för eleverna på olika sätt? Hur kan du förklara för olika elever eller hur gör du när elever som inte förstår och så vidare? Vanliga svårigheter helt enkelt, hur du tänker kring det och hur du gör då. Vi vill också veta hur du grundar din undervisning, alltså vad du har för grund men också hur du använder då som sagt. Sen har ni ju betyg och bedömning, hur ni tänker kring det som ett helt annat spår egentligen. Har du elever som medbedömare, alltså hur gör du på lektioner? Då blir det ju vision till handling. Vi har ju någon form av omfattning och då är det ju 8-10 sidor. Plus minus någonting. Ni behöver inte gå längre än 15, det är lite onödigt. Och då har ni ju ett kapitel kanske med vision och ett kapitel med vision till handling. Och sen hade vi kapitel med kollegialt lärande och delad praktik. Alltså hur tänker du kring arbetslag, ämneslag, hur gör du där? Har du nytta av det? Skulle du vilja ha det på något annat sätt? Vad skulle det vara i den bästa världen? Och kapitel 4 tänker vi någonting i stil med sammanfattning av processen kring professionsprogrammet. Alltså, ni skulle kunna ha det som en loggbok där ni skriver hur det fortgår det här arbetet. Och totalt sett så är det ju liksom någon form av en rapport eller en text kring hur ni tänker kring vision till handling, alla de här bitarna och sammanfatta professionsprogrammet. Och inte liksom någon ordentlig rapport med superrubriker, utan det är ganska fritt skrivande på det sättet. Tänker vi i alla fall. Och stöter ni på problem eller något av frågor, hör av er så ska vi försöka svara på dem. Annars så är det helt enkelt bara skriva på och bolla med dina kollegor.